outside is frightful, but the fire is so delightful. And since we've no place to go, let it snow, let it snow, let it snow. Hejsan, jag vill skicka min julhälsning till Amanda, min kära klasskamrat. Hej, jag vill skicka en julhälsning till hela Fästbergsgymnasiet och jag hoppas ni har ett trevligt jullov, god jul och gott nytt år. Jag vill skicka min julhälsning till min klasskamrat Isabelle för att jag tycker hon är så snäll och hon har verkligen kämpat det här halvåret och pluggat och varit riktigt duktig. Jag vill hälsa min katt där hemma. Ja, god jul, katt. Jag bara ger och ger, men jag får inget tillbaks. Har någon skickat en polkagris till tomten? Nej. Jag är inte allmän och pepparkakor. Jag hatar pepparkakor. Ja, god jul och gott nytt år till alla elever och all personal på Fästbergsgymnasiet. Ja, jag kan önska ABC-gruppen god jul. Jag har beställt så fina studentgrejer av de som jag ångrar. Vi här på Fästbergsgymnasiets café vill önska er alla en riktigt god jul och välkomna åter i januari. Ta ju hem till gubbaglas i slåsen och slå fast i galura. Jag firar inte jul nämligen. Herregud, det är mycket billigare att låta bli att fira jul. Mina barn får inga julklappar. Har de aldrig fått. Jag skulle vilja hälsa till Tove eftersom hon är sjuk och ligger hemma och inte kan vara med. Så ja, god jul till Tove. God jul och god nytt år. Jag säger väl god jul och gott nytt år till alla kära barnen här på skolan. Speciellt Albin. Sov gott! Hejsan, låt oss lustiga vara. En gång jul om året bara. Sjung faderulleliga dullalej. Jag vill bara hälsa Arne, Peder och Martin. Ni är de tre bästa lärarna som finns här på skolan. God jul och gott nytt år på er alla. Men jag tycker att det har blivit väldigt mysig stämning här i skolan nu den här veckan. Och det är väldigt fint och det finns många grejer att göra nu som inte brukar finnas att göra. Och jag tycker mysigt är ett bra ord för att beskriva allting. Jag önskar alla elever och alla lärare och övrig personal en jättegod jul och ett gott nytt år. Och låt det brinna, låt aldrig hoppet försvinna, det är mörkt nu. Titta på mig. Och det blir ljusare igen. Elevkårens julkort till er. Hoppas att ni har tyckt om vår julvecka. I vår så kommer vi köra en liten ledarskapsutbildning. Det är en liten utbildningsserie där vi visar er hur enkelt det kan vara att styra upp den här typen av evenemang. God jul på er! God jul! Åh, vilket fint julkort! Och vilken fin elevkår Fästbergsgymnasiet har. Ja, nu är det alltså jul igen. Och då undrar ni,
Vad är julen för mig? Jo, julen handlar om traditioner. Gamla jullåtar, gammal sill och gammalt mögligt bröd. Då återstår det bara för mig och Fässbergs elevkårs vägnar att önska er alla en riktigt god jul.